Fan, jag tror det var en jävla brandbil eller så. Ja, men de bara... Du har inga brandbilar. Man kan gå runt mig om det är brandbilar. Jag hör ingen siren. Är du paranoid? Ja, det kan ju vara utanför ditt jävla fönster också. Ja, det har ju det. Kan du dö? Kan du dö? Hej Waffle. Nej, det är Waffle. Han heter Wafflor. Perfekt. Du tog rätt grej, va? Ja. Frostburn Canyon. Perfekt ställe. Asjobbigt jävla fucking område. Ja, det är faktiskt. Inte världens bästa. Nu ska vi se, jag har tre olika vapen. Alla är från... En tre olika vapen, perfekt. Och den snyggaste snipern ever har jag också. Eller? Jag också. Ja, men kolla min. Min är guld. Ja, men kolla min orange. Det är inte din. Min är guld. Men det skiter jag i. Guld och svart. Det skiter. Nej, men jag har i alla fall en orange, så inte du. Fuck you. We're weird. The enkindling is almost upon us, George. But the Firehawk spoke to me. Ah, den här. Men vad är det? Hur gör det? No, I didn't. The burning of the favorite son. Se om jag kan hitta dit nu. Utan att tappa bort mig. You must take him to the soaring dragon in the sun itself. Det var skitjobbigt. Within the jaws of the great mechanical beast. Det är en fucking pyromon här uppe. Vad fan är det ändå där uppe så? Men varför kastar du iväg ditt vapen när du ska ladda varje gång? Det är jag. Vad fan var du ska kasta iväg vapen när du störs här? Ett tips också, ladda inte om den där då. Du har mycket skott bara, för då slänger du bort själva skottet. Slösar du skott. Ja, men det är sällan den om jag inte måste. Ja. Jag tror det var den som räddade mig faktiskt också. Han dog. Alltså den här vapnet är ju fan beast alltså. Det är 125 skada. Hallå, jag har en pistol som jag har 124. På mina... Ja, jag har 47 skott. Fucking Spider-Man. I'm back, bitches! Haha, bitches. Jaha, det var du jag sköt på. Burning Psycho. Vad streamar jag nu? Jag vet inte. Jag kan inte se det för jag sitter och spelar in mitt också. Ah. Det jobbiga med att spela in med mig det är att... För att jag hoppas att folk förstår att jag spelar in allting på en samma gång. För det är roligt. Ja, det är du. Jag sprängdes, men jag dödade han. Med att ta tag i hans jävla backpack. Han dog. Det var inte mitt fel. Jag sa det. Oh, jag såg det. Men jag undrar för jag har en fucking jävla. Mink. Jag har ingen plats. Ja. Är det hit jag ska ha då? Jag ska se, har jag något vitt att droppa? Jag har inget vitt att droppa.
Men nu är jag fullt igen. Vad? Jag gick fel. Jag kommer. Någon gång. Inte. Varför ska du resista min fire för den äckliga saken? Kommer till pyromanen. Pyromanjävel. Det är så skrev en beskrivning, döda pyromanjävlar. Det blir bra. Nej, jag kanske inte pyromanjävlar nu. Pyromaner. Oh, men de fuggar bara på en fin i taget. Fast det är skitsamma när det är 500 personer som står och skjuter på det. Igen inte. Och en till knight. Den här är rolig att döda utan sociala. Jo, om man kör psycho är det väl okej då, så då är det skitlätt att bara... Jag fick pengar. Gratis. Fan, jag studsar på. Jag har 9 skott. Jag vet hur det är, när man inte har någon skott så får man typ såhär till någon jävla sniper som har 6 skott, så får man typ fullt mag och så får man en skott efter det. Skojar, vi gick runt hela jävla stället bara för att sen gå tillbaka till utgången. Ja, bra, för jag behöver ammo. Jag följde dig. Ja, fan, varför gjorde du det för mig? Kan du ta det lugnt? 5 minuter bara. Jag måste se vad jag har en sån där. Jag ska bara byta. Jag måste köpa sprängämnen här. Jag måste sälja skit. Ready when you are. Ready when you are. No rush. Welcome, customer. Alltså... Jag håller på att fixa grejer. Ta det lugnt, kvinna. Okej. Vad skulle vi? Sa för en kväll. Please, själv. Take your time. Please, take your time. Jag får in. Du har... Vad fet. Fan. Vilket jävla rövhål. Det har varit meningen. Jo, det var det. Okej, kanske lite. Bara lite. Jävligt mycket. Fan, jag ska kolla in det där nya huvudet. Den är cool. Fick du något jävla huvud, ett äckliga sata? Ja, jag fick ett huvud. Du har inget huvud. Eller du har inget i huvudet. Vad fan. Vad ful. Får se. Det är som du har. Vad är det för fel på den då, för fan? Kaua här. Får du se? Ja, den här. Ja, den var lite rolig, den där efter. Den här. Vänta. Kom, jag vill se ditt ansikte, men där. Vi tar på den då, sen tar vi... Jag vill se om jag har den också. Jag har One Eye Spy. Vad heter den där du hade? Jag vet inte. Cold blooded. Vad, du blir så jävla trött så fort du börjar spela. Ja, jag har suttit och gjort ingenting typ. Jag har bytt hår igen. Jag märker det. Se om jag hittar någon. Jävla emo. Fuck you.
du Jammo. Fuck yourself. Fuck you, 2555. Okej då. Kommer du ihåg vad jag sa ens? Ass. Nej. Inte jag heller. Fan, är du klar eller? Du står och står misshandlar med din jävla. Den var snygg. Den tar vi. Det är det jag ser det. Vänta, jag kommer inte. Jag kunde stå framför den nyss. Nu ska jag stå på ditt huvud. Jag kan stå på ditt huvud. Det är inte bra. Jag stod och hoppade på ditt huvud. Jag gör kinestecken här. Om vi kör med den och sen... Det var snyggt. Det var snyggt. Det där var inte lika snyggt. Den där var snygg. Som jag hade. Ups. Fan, jag är blå. Får jag se. Jag har mitt huvud som är blått där. Ja, men det får fortfarande lika tom som vanligt. Nej. Den här. Den där är faktiskt, jag tycker om den. För du kör samma stil som mig, för jag kör snygg stil. Jag tycker om din käft. Kom. Ja, vadå? Jag har fan en coola outfiten. Ja, men jag är en snögubbe, så fuck you. Ja, men du kommer ju inte kunna vara i öknen sen. Kan inte du eller? Jo, för jag är ingen snögubbe heller. Så jag kommer i alla fall inte dö av köld. Eller av värmen. Fan, jag är den där killen från Frozen. Jag snuggar mig från Frozen. Ja, det är så här han sätter ut i verkligheten. Jag får typ inte... Jag tror inte jag får XP för det här. Fast det är dags. Tänk på att det är copyright-grej, vet du. Copyright, jag kom på det. Jag får inte Frozen. Nej, det var någonting helt annat som var ungefär, som lät liknande. Ja, vad liknande typ. Typ Frozen. Ja, fast det var dagsnitt friten. Ja, just det. Nej, det var dosnytt friten blev jag. Inte dosnytt. Ja, just det. Dosnytt friten var ju bara en remake på dosnytt. Ja, just det. Det var ju bara remaken på dosnytt. Du kunde ens fejka för fan. Du är så jävla oduglig på att fejka. Jag har inte sagt att det är bra. Nej, fuck you. Du är en noob. Fast det är bättre. Det är fast du får tänka på att allting som man sjunger måste du sjunga på dans här så att det inte är så att det inte blir copyright på. Och jag hittade bro. Jag höll på att ramla ner igen. Helvete. Nej. Men jag klarar mig. Jag är så smart. Jävlar. Varsågod, jag räddade livet på den jävla. Ja. Äckliga jävla satan. Alltså. Jag räddade livet på mig och så snor alla mina grejer. Ja, det är min grej. Jäkleman. Jag ska väl ha betalt för att rädda livet på någon. Oh, grön. Ja, det är sant. Jag tar allt som är grön. Fan, jag körde på min, som sagt, level 1 typ igår, vad det var. Ja. När jag spelade in det. Och jag fick en badass rank på det. Och den är ju dålig. Och jag är i början av badass rankingen på den. Jag har 2000. Ja, jag vet. 29961. Ja, men du har ju köpt på lite fler gubbar än vad jag har gjort. Ja, det har jag. Vad fan håller du på med? Varför? Ja, varför kör jag den för? Jag tror du kör sniper. Åh, fricka alltså.
Det är svårt när de är flygande faktiskt.